cirka 100 meter kvar till start. De är iväg snabb ut, nummer 2 Shanrags. Utifrån kommer också nummer 5 Le Moyne Square. Hård körning om täten mellan hästar, även nummer 4 Earl. Men det är nummer 2 Shanrags som har tagit hand om befälet. 4 Earl pressar på utsidan om ledaren. Där bakom ett Bahama, 5 Le Moyne Square. Längre ner 3 Giant 4, 6 Copiad. Men där framme så är det en ursinnig kamp om täten mellan nummer 2 Shanrags och nummer 4 Earl. Nummer 4 Earl övertar ledningen. Kommer upp här till 500 meter. Öppnar 500 meter på 1.07,5. Varvet till mål är då elitloppsförsök nummer 2. Vi har nummer 4 Earl i ledningen. Långt nerifrån kön startar då nummer 6 Copiad. Ett avancemang via tredje spår tar sig snabbt fram här mot täthästen nummer 4 Earl. Nummer 6 Copiad formligen flyger fram här via tredje spår när de ska ut på den sista bort och långsidan. Övertar ledningen nummer 6 Copiad. Nummer 6 Copiad på väg upp mot första 1000 i täten. Han kommer här upp för värvning. Han passerar första 1000 på 1.12. Dryga halvvarvet kvar då till mål. I spåren försöker då även nummer 1 Bahama. In i slutsvängen går de och i ledningen har vi nummer 6 Copiad. I andra spår följer nummer 2 Shanrags. I spåren 1 Bahama. Där invändigt 4 Earl. Längre ner 7 Bolet Sigor och i spåren nummer 3 Giant Force. Då lättar Erik Berglöf på tömmarna och undan flyger nummer 6 Copiad. In på upploppet i överlägsen ledning kommer han. Nummer 6 Copiad. Fram som andra kommer nummer 7 Bolet Sigor. Som tredje har vi nummer 2 Shanrags. Som fjärde 1 Bahama, men helt solklar ledning här. Kort för mål har vi med nummer 6 Copiad och Erik Berglöf. S13 och 5.